Hi everyone and welcome back to Songs Utan Art and me, Annika Göran Rodell, and my blog about artful leadership for change. And right now, conversations in the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old. Du var ganska upprörd här förut. Du pratade om skräpmat. Ja. Vad var det du hade hört? Jo, jag hörde ett program om Meny. Där man beskriver hur man rensar bort allting i mat och kallar processad mat och kallar det för mat. Och hur det nu bara kan bli socker av alltihop och resten blir djurfoder. Det nyttiga vi skulle ha riktigt, det går till djuren. Det är ju helt galet. Ja, men hur kan vi nöja oss med det? Men hur kan de få sätta etiketter som lockar och som luras? Mm. Och vi byter ut kök och bygger kök som aldrig förr, men vi lagar nog inte så mycket mat. Nej, tänk att hur bra har inte jag lagat mat varje dag och med nyfiket växlande av att pröva och nya recept och nya ingredienser och detta får jag vara med om varje dag. Så bra jag har det. Och de pratar om att det är väldigt många överviktiga och man blir inte mätt på den här processade maten. Och äter man vanlig mat, då blir man lagom mätt och äter som man ska. Men varför inte det naturligt för alla? Detta är ju obegripligt. Vad berättar de mer då? Ja, det var väl olika exempel på processad mat. Vad kunde det vara då? Ja, om det står att det är till exempel någon soppa man gör. Och jag fattar inte då, vad jag förstår så tar man stärkelsen ur potatisen och alla möjliga vitaminer och grejer går någon annanstans. Jag kommer inte riktigt ihåg, men hela tiden var det så att man processade bort alla ämnena. Men varför ska man göra det från början? Hur kan man vilja lura människor så? Och att vi blir lurade. Som du säger, hur kan vi gå med på det här? Ja, hur kan vi gå med på det? Och hur kan de vara så samvetslösa tycker jag så att man processar mat och påstår att det är bra. Men ska vi inte ta ansvar då också själva att försöka jobba med att äta mera närodlat som vi vet var det kommer ifrån? Ja, och vi har ju börjat med det. Att köpa närodlat. Och odla själv. Man kan ju odla en del själv även om man bara har balkonglådor. Ja. Och när man riktigt förstår hur viktigt det är så skulle man göra det bara för att när man förstår det så blir det ju roligt att göra såna här saker när det är så bra för en. Och godare mat och att man kanske också kan göra mer saker tillsammans. Odla tillsammans, laga mat tillsammans. Och just det där, äta tillsammans talar de om var så viktigt. Ja. Och att ha trevligt och att det är någonting man njuter av. För hela den måltidsprocessen själv gör att man tillgodogör sig maten på ett annat sätt. Men det är jag väldigt glad för, mamma. Det har du gjort också hela livet. Lagat väldigt god mat. Ja, och gjort många roliga festliga måltider. Ja, jag har känt för det. Och när jag stått och lagat mat så har jag känt smaken inom mig och prövat och tittat vad roligt att pröva och extra. Du brukar säga, jag blir maten. Ja, för en del säger att de inte riktigt kan tänka hur det känns. Men då brukar jag känna att
Jag kan tänka mig in i det så att jag är just det. Jag är ärtsoppan. Jag gör, eller ja, det kanske jag inte gör så ofta. Men då kanske matlagningen också blir en konst? Eller blir konst? Ja, och till glädje och en ny upplevelse i denna värld som vi mer och mer behöver hitta de här rätta ögonblicken i livet som ligger nära och hitta också om man bara förstår det. Så vi kommer i alla fall att fortsätta laga mat. Försöka hitta så mycket närodlat som möjligt. Och odla så mycket vi orkar och kan. Och ibland ha gäster till vår middag. Ja. Ja, vad härligt. Vad härligt. Ja. Aldrig processad mat. Läs ordentligt. Man får leta, står det, för att hitta det där. Så man behöver förstå lite mer och ta reda på. Ja. Okay. Thank you for being with us and hope to see you again next week. Bye. Bye.